första omgången av SM-kvartsfinalerna avgjordes på de lägre rankade lagens hemmaplan. I satelliten i Sollentuna var gästande serietvåan Örebro favoriter till segern mot hemmalaget Sollentuna. Och gästerna startade också bäst. Första set gick relativt enkelt till Örebro som såg starkare och snabbare ut medan Sollentuna fick slita i försvaret för att hålla jämna steg. Men efter 16-25 i första set vaknade hemmalaget till och började lyckas med mycket av det som inte lyckats i första set. Fyra raka poäng för Sollentuna från 7-7 till 11-7 gav hemmalaget ett försprång som skulle visa sig hålla resten av setet. 25-19 betyder utjämning för Sollentuna i matchen. Men setförlusten i andra set fick Örebro att vakna till. Närkingarna startade tredje set i ett målmedvetet tempo och skaffade sig snabbt en ledning med 14-6. Och redan där var tredje set i praktiken avgjort. Och det blev till slut 25-13 till Örebro som sen höll i det fina spelet även i fjärde set. 7-2 till Örebro indikerade att det inte skulle bli fler set i matchen och det blev det heller inte. Sollentuna kom aldrig närmare än så i resten av setet och även om man lyckades rädda tre matchbollar emot sig kunde Örebro till slut avgöra på fjärde försöket och Sollentuna får nöja sig med att vara det enda av underdog-kvartetten som lyckades ta ett set av de fyra topplagen i den första kvartsfinalomgången. Men det är alltid skönt att vinna såklart, men ja, slutspel är slutspel. Det är två olika lag. Vi gör bra, både bra och dåliga saker tycker jag idag. Det var ju fyra ganska olika sätt kan man ju säga. Vad var anledningen till att det var så olika? Jag vet inte riktigt. Vi slappnar av lite och Sollentuna visar att de är här för att ge oss en match. De servpressar oss extremt bra. Så jag tror att det är att hålla upp servmottaget, så hoppas att det går lite bättre nästa match. Vad var det som gjorde att ni vann till slut? Men vi bestämde oss. Jag vet inte faktiskt. Det är alldeles nyss. Vi landade lite i matchen, men jag tror vi väljer, i början så styr Sollentuna mycket spelet och vi bestämmer oss för att ta över och spela vårt spel och då funkar det bättre. Nej, men vi kämpar på bra, men tyvärr så var Örebro numret större idag, helt enkelt. Det var ju en ganska berg- och dalbanig match kan man ju säga, med bra spel från er sida i andra set men inte i de andra. Vad var skillnaden? Nej, men skillnaden är väl att de är mer stabila helt enkelt. Vi gör vad vi kan men vi har alldeles för djupa dalar helt enkelt. Vad är du nöjd med ert spel idag? Nej, men jag är ju nöjd med vårt defense-spel absolut. Det känns som vi får upp mycket tuffa bollar som kanske är svåra egentligen, men så det är det med. Nu har ni två tuffa bortamatcher i Örebro som väntar. Vad kan ni ändra för att ha en chans i de matcherna? Mindre misstag skulle jag säga. Hårdare press i serven så att vi kan hänga med igen och länge i seten. Det här är ingenting som ni har gett upp antar jag? Absolut inte. Det är klart vi inte har.